Aha. Ja, und ich habe ja. Mit Miranda. Ja? Mitt Mosanda. Kan du sluta hålla på med det? Det är lite jobbigt att höra ibland. Ja. Jag har hört det typ hela veckan nu. Hela livet. Varenda vecka. Vad är kaffe innan? Vad är fötterna med i era jävla kaffetermen? Det är kaffetermen. Ja, är det förlusten som tär på dig? Så ni har helt vatten i skrevet, eller? Ja. Vad vill du? Den är fötterna.